Hej och välkomna till vlogg 19. Idag är det Valborgsmässoafton 2020 och jag tyckte det var på tiden att spela in en ny vlogg, för det är nästan ett år sedan sist. Ja, och det var nästan ett år sedan vi spelade in vlogg 18, så kan ni ju förstå att det har hänt en hel del. Speciellt här inne i rekvisitarummet. Men innan jag visar upp lite grejer vi har köpt in och sådär, så ska jag förklara lite kort varför det har tagit sån tid innan den här vloggen kommer. Lagen till semestern förra året så slutade min kollega och kära vän Daniel, då hans arbetstid, ja, anställningen tog slut helt enkelt i Finspångs kommun. Och då har det varit, ja, det har inte varit lika roligt att jobba själv och speciellt inte att göra vloggar, så ja, det har inte blivit av helt enkelt. Men nu tyckte jag att det var på tiden att visa er vad som har hänt, så att då får kameran stå på stativ och jag får hålla den själv och sådär, så ja, ni får ta det som det är helt enkelt. Men en sak vi har köpt är ju ett gäng peruker. Massa olika. Som vi kan använda när vi gör våra filmer. Tänker också att det underlättar för eleverna att komma på karaktärer i filmerna när man, ja, kan se lite peruker och sådär och hur man kan se ut. Och så har jag köpt en sån här fräsig Morphe suit som vi kan använda vid vår green screen och göra en massa häftiga specialeffekter med. Ja. Köpt in schyssta kameraväskor där vi ska förflytta oss med våra kameror. Har också köpt in massa roliga kläder till filmerna. En stilig frack. Ja, någon japansk morgonrock. Kommer inte ihåg vad det heter. Quinoa. Ja, något sånt har jag för mig. Ja. Jacka. Ja. Klänningar. Ja, men det är lite av varje. Det är grejer helt enkelt. Men framförallt som gör att vloggarna kommer bli bättre är att jag köpte in trådlösa myggor. Som ni ser så sitter det mottagare här bak på byxan, vilket gör att det låter ju likadant som om jag står här borta och pratar eller går närmre, så att det kommer nog ha väldigt bra användning för, tror jag. Ja, har också köpt in en del smink. Man kan sminka sig, fixa håret, lite nagellack, läppstift. Och ja, så man kan tvätta av ett efteråt, kan ju vara bra. Man kan göra lite sår och sådär. Vilket jag tror kan vara schysst. Det kommer vi behöva ha på den filmen vi gör. Då är den stackars, den stackars styrmamman, eller stackars, hon är ganska trälig. Hon får ett baseballträ i pannan. Och då ska man ju sminka ett sår och kanske någon bula sen. Vi får se hur det blir. Men smink har vi köpt i alla fall. Ja, det roligaste inköpet om jag får välja, vilket jag nog är den helt första i Finspångs kommun som har köpt, en hagelbössa. Vilket kommer vara jäkligt kul i våra filmer. Bland annat i den här filmen vi jobbar med nu, Hans och Greta-versionen, så kommer styrmamman bli väldigt arg på ungarna efter att ha fått ett baseballträ i huvudet, vilket man kan förstå. Hon kommer ta sin buss och ge sig ut efter ungarna i skogen och jaga dem. Och det är bara en replika, ingen riktig. Som ni ser här, bakstycket är igensatt, så det går ju inte att skjuta med den här bössan. Men däremot så har jag ordnat ammunition. Då är det ammunition som är helt tömda och avskjutna, så att det finns inget farligt med dem eller så. Jag har kollat upp vad som gäller med regler och sådär, så man inte får länsman på sig. Men en cool effekt i filmerna blir i alla fall att kunna vika pipan, ladda.
Sen lägger man på någon fräseffekt så det ser ut som man skjuter efteråt. Och de här ser ju väldigt riktiga ut. Sen har jag även två varianter som är avskjutna. Som man kan i nästa klipp tömma ur. Om man ser att det är två använda. Det är lite så här små grejer som är kul i filmer. Ja. Pang pang blir det. Men jag tror att det får vara allt för den här gången. Så hoppas att det inte tar ett år innan vlogg 20 kommer. Det borde inte göra det. Så tack för att ni har tittat. Får ni ha det gott. Avsluta videon med att visa upp hur det har förändrats här inne. Hej då!